Hallå allihopa och varmt välkomna. Jag vill bara säga åt er att gå in och följa mig på min Instagram. När jag kommer upp till 2500 följare så kommer jag göra en giveaway på dessa hörlurarna. Okej. Hallå allihopa och varmt välkomna. Det var så länge sedan jag var inne på FIFA. Kolla, de behöver synkronisera bara för att det var så Jesus, det var så länge. Innan vi går för långt in i den här videon, jag måste bara säga att denna videon Sennheiser skickade ett paket med headset till mig som jag ska prata om lite senare, men det kommer lite senare. Nu är det dags för packöppning. Ni vet inte hur konstigt det känns att vara tillbaka på FIFA. Vi har 11 paket i butiken. Vi ska öppna Division Rivals. Vi ska öppna Foot Champions. Jag stannade på guld 3 förra helgen. Och Team of the Weekend ska också vara ganska bra. Jag kommer inte helt ihåg. Vi måste kolla lite. Måste refresha. Okej, vi har Immobile. Den här killen har en så bra säsong. Vi öppnade en 86 röd spelarplaket förra veckan. Och fick hans 87 rated inform. Som är den lägsta han har. Sancho. Ser bra ut. Det är en ganska bra team of the week. Inte den bästa. Långt ifrån den bästa. Vi har 18 paket. Jag kommer inte spela Foot Champions den här helgen. Vilket är riktigt skönt. Ni vet inte hur bra det känns. Ni vet när man packar Immobile så måste man ha bra frisyr. Vi kör första. Guld 3. Kan det vara någon bra Mandanda? Vem kan vi få andra? Guld 3. Paris 88. Ej, det är... Man kan inte säga att det är så dåligt. Han har 44 i pace. Tja allihopa. Mitt i videon. Jag måste bara snacka. För jag har fått detta. Detta headsetet, detta otroliga headsetet skickar till mig helt gratis från PR Nordic. De har faktiskt varit snälla nog att skicka mig ett gratis IPOS gaming headset GSP 370. Det här är ett Sennheiser headset, vilket om ni inte visste det. Sennheiser är liksom en av de största företagen när det gäller mikrofoner, hörlurar och allt sånt. Man kan faktiskt läsa på framsidan att hörlurarna fungerar även i låg latens. Så när det laggar mycket så kommer dessa ändå fungera, vilket är väldigt bra. För att i FIFA och Call of Duty, det är inte jättebra server hela tiden. Och batteritiden är faktiskt 100 timmar om de är fullt laddade. Så nu sänker vi kameran. Det ska inte vara för opassande dock. Vi ska bara öppna, vi ska öppna headsetet. Jag måste sjunka ner lite så här. Man öppnar så här. Får ut en liten sån här. Och ser ut så här. Jag vet inte om ni har sett Star Wars. Men det påminner om när Han Solo blir liksom. Man öppnar upp den. Och så har vi headsetet här. Kolla vad fint. Det luktar gott. Jag vet inte om ni också gör det. Men varje gång jag får nya saker som är typ fabrik saker. Eller typ skor eller så. Det luktar riktigt gott i början. De är väldigt, väldigt isolerande. Jag känner direkt att jag hör hur jag själv pratar. Det är sjukt. Så hörlurarna har ju väldigt många funktioner. Men framförallt är de väldigt coola. De ser väldigt bra ut. Väldigt stilrena. Det går såklart att justera längden till alla huvudformar. Det har ju såklart en mikrofon också som ser riktigt, riktigt bra ut. Du kan faktiskt höja volymen och sänka den på höger sida. I och med att man kan ha dem på låg tendens så testar jag faktiskt hur långt jag kunde ha den. Om jag inte övertygat er om att dessa hörlurarna är väldigt bra än... Så jag vet inte vad mer jag kan säga. Om ni skulle vilja ha ett sånt här på hörlurarna så behöver ni faktiskt inte direkt köpa ett. Utan jag kommer faktiskt göra en giveaway på dessa hörlurarna. Och detta är för att PR Nordic förmodligen inte hade skickat dessa hörlurarna till mig. Om det inte hade varit för er. Utan tack vare ert stöd, tack vare ert engagemang så sitter jag i den här sitsen. Och det gör att två företag faktiskt vill jobba med mig. Så jag vill ge tillbaks. När vi kommer till 2500 följare på Instagram. Då kommer jag göra en giveaway på dessa hörlurarna. Och kanske något stort. Jag kommer inom en väldigt, väldigt snar framtid släppa något ganska stort på kanalen. Så det är viktigt att följa mig på Instagram. För det kommer förmodligen vara mycket information där. Jag är jättetaggad på YouTube just nu. Och jag vill bara tacka PR Nordic en gång till. Så fort vi kommer upp till 2500 så lägger jag ut en bild där ni kan delta i en tävling. Tack så mycket. Vi fick ingen jättebra röda. Men det betyder bara att dessa... de är lila paketen. Det betyder bara att dessa paketen måste vara bra. Finns sådana här fortfarande ute? För jag tror att jag gjorde 4 stycken sådana här 81 plus 2 rare guldspelare. Jag hoppas att jag kunde göra mer, men det är inte så mycket. Som sagt, jag vill inte berätta ändå. Men om de fortfarande finns kvar så kan det vara tid att grinda dem nu. Jag är ledsen att det tagit så lång tid för denna videon att komma ut. För mig att ens göra en video. Men jag kan inte förklara det. Det enda jag kan säga är att det är riktigt skönt att vara tillbaka på YouTube igen. 16 paket kvar, herregud. Ska vi ta en megapaket? Lite spicy till lite. Jag hoppas att vi kan få en walkout åtminstone. Förra Future Stars packöppningen så fick vi inte en enda walkout. Sillisen, varför blir inte det en board? Vad finns för SPCs ute? Och just det, Werner, jag måste göra honom också.
6 dagar kvar på mig. 83 plus, ja de finns fortfarande kvar. Det är bra. Ska vi göra en 83 plus, lägga in Sancho där. Vore jag göra Werner? För jag såg Osimhen. Kolla det, det där är Team of the Year. Det går inte ens förneka det. 4-4 star, vet jag att han har. Och James också, ja jag såg honom. Åh, om ni inte visste det här kortet, det är typ, det är nästan bättre. Det är nog bättre än Adama Traore foot headliner. Vilket är lite jobbigt för jag gjorde Adama Traore för typ 200k eller 300k och sånt. Men vi får fortsätta att grinda dessa paketen nu. Kom igen nu boys. Rare megapack 50. Jag tror att det här är enda 50k-packet vi har. Det kommer inte vara någon board. Det är en board men det kommer inte vara walkout. Ja, jag hade rätt denna gången. Tyvärr alltså. Henderson, uff. EA, jag älskar er så jättemycket. Oh. Ja, ah, okej. Okay. Har jag inte fått, ja, någon har inte fått en walkout på typ 2 veckor nu. Var Suley åtminstone. Bra. Han är sjuk in-game. Jag måste säga det. Alltså, det känns som att han har 99. Jag tror inte att dessa packsen kommer ta slut. För varje gång vi får extra spelare så lämnar vi bara in dem till en 81 plus. Jag vill se åtminstone en walkout från dessa 81 plus. 81 plus, kom igen nu. Ge oss en Cristiano Ronaldo nu. Han kommer, jag lovar, han kommer. En, alltså på, liksom en. Jag tycker faktiskt att det var ganska duktigt. Ja, just det, man får bara 2 spelare också. Vi öppnar ett till sånt här direkt efter. Se om vi får en walkout nu, kanske. Vi har inte fått en walkout hittills. Ur kanske 5-6 paket. Den är inte långsam. Kom igen nu. Måste det kan bara vara till 4 dock. Ja, jag tror att det är det. Centerback, Sule igen. Sule, nej det är Boateng, jag lovar det är Boateng. Oh, Sule 2 gånger. IE gör detta för att säga bara, men du har ju fått en, James Rodriguez också. De gör det bara för att kunna säga så. Vad ska jag vara klar på? Du har ju fått en walkout. Och bara, men han har inte 5. Jo, men du är fortfarande walkout. Ja, det är sant. Megapaket igen. Kan vi få en riktig walkout denna gången? Jag tror aldrig att jag packat 2 walkouts efter varandra. Speciellt i så här. Ja, nej, det är en board. Brasilien, bra land. Målvakt, netto. Ja, ändå. Något annat, 85 till den kanske. Castils, Bergwing. Skulle inte han få inform... Just det, påminner mig också. Hur i tusans värld fick inte Rudiger en inform? Mina fick en inform, men inte Rudiger. Rudiger gjorde 2 mål. Som mittback gjorde han 2 mål. Och han får ingen i form. Mot Leicester också, som är 3 ligan tror jag. Herregud, Xavi Martinez, helt okej. 2 boards i det paketet. En board till, kom igen. Ingen walkout. Hur många boards har vi fått idag som inte har varit walkout? Spanien, striker, Morata. Det kommer Morata. Inte det kostar, Morata. Ja, 1000 också. Det känns som att vi bara öppnat, 83 plus. Om det är någon walkout vi borde få i något paket så borde det vara detta. Jag vet inte, det var konstigt meningsfullt där, men... Det kommer bara vara 83, jag lovar. Ja, målvakt. Ja. Ja, jag visste det. Öppnar verkligen inte såna 83 plus. Men det sagt, vi kör en till. Till megapaket, kom igen nu boys. Det är dags att få någonting bra. Förresten, det var inte meningen att göra en sån wow precis. Det var verkligen inte meningen. Jag tänkte inte ens på det. Kan vi få, jag har inte TikTok för er som undrar. Men om vi får 20 000 inom 24 timmar så får jag skaffa TikTok. Jag bara säger 81 plus. Walkout. Det är dags att gå ut från FIFA. Vi måste göra det. Annars kommer vi inte få något bra. Goretzka. Han är bra. Problemet är om vi verkligen kommer göra världen nu. I och med att Osimhen har något sånt riktigt, riktigt bra kort. Ej, vi är uppe på 600k. Vi kan nog köpa. Vi kan typ köpa Neymar för det. Megapaket. Kolla. Nej. Inte ens walkout. Netto igen. Nej, det är Miranda denna gången. Ja, vad bra. 83 plus rated spel. Vi har 2 sådana här faktiskt. Kanske en till senare. Men dessa har inte bevisat sig vara bra än. Det måste vara en walkout och detta för att det ska vara värt det. Nej. Det kommer vara Casillas igen. Uff, ja. Centerfor. Depay. Jag tänker på Cruyff. Jag tänker på Cruyff direkt. Kom igen nu. Bara en walkout. Snälla, bara walka. Bara avsluta med en walkout. Nej. Vi skippar då. Ooh. 2 rare spelare. Ooh. En både den här. Nej, walkout inform. Vem är detta? Vem är det?
Ja, mina. Så jag skulle få Rudiger helt enkelt. Prime Mixed Players Pack. Det här är sista packet vi öppnar. För det andra, det är rätt år. Eller vi kan öppna det som en avslutning bara. Men varför får vi så många boards nu? Men jag vill tacka er för att ni kollade på den här videon. Om ni tittar om den, för den här tummen upp den. Glöm inte att gå in och följa mig på Instagram. Vi ses i nästa video. Ni får se jättebra nu, Europa. Kan vi få något bra? Nej. Hej då.